Tjena, Otte. Jag gav ju ingen uppdatering på Senzime efter Q3-rapporten. Och sen dess har vi sett en hel del goda nyheter. Och då tyckte jag väl att det var lämpligt att gå tillbaka till Q3 och blicka även lite framåt in i förväntningarna för Q4 och även in i 2026. Så häng med på det. Börja med att klicka in på hemsidan och anmäla dig till nyhetsbrevet om du inte redan har gjort det. Sen kan du klicka in på portfölj. Och då ser man här vilka som är mina portföljbolag som jag tar med mig in i 2026. Och då är Senzime ett av 5 bolag som jag tänkte starta året med. Så Physitrack, Senzime, SmartEye, Acconeer och Swedencare är de bolag som jag är investerad i och som jag kommer att bevaka intensivt in i 2026. Sen har ju jag även bevakningscase som jag inte är investerad i. Det kan vara förstudier på någonting där jag gör en tidig spaning. Det kan vara bolag där jag har varit investerad och tagit hem en vinst eller klivit av för att jag såg att det inte utvecklas i den takt jag hade önskat. Och då finner man den bevakningen under vad jag kallar för premium. Så här exempelvis då kan man följa QV, Biovica, Sedana, SOT, Nanologica, BIB, Vimian, Gapwaves, Opticept, Beamwave och Tobii. Och sen gör jag lite förstudier, jag får följartips. Kommer att göra mer analyser på tips från följare under 2026. Jag gör lite benchmark med välkända bolag som Plaid och Mips ur ett värderingsperspektiv. Jag går även djupt in i vissa case som i SmartEye. Tidigare i SOT, jag har bevakat Intellego, ett tragiskt och tråkigt case under 2025. Men jag har ju också gjort ganska mycket djuplodanalys i det bolaget. Och sen går det ut extra nyhetsbrev då till mina premiumföljare. Med de här lite mer djuplodanalyserna. Och nu har jag en kampanj på premium. Så om du vill vara delaktig i det här extra materialet så passa på nu i början på året och teckna den kampanjen. Men det var ju inte det vi skulle prata om nu. Nu skulle vi ju gå tillbaka här och prata om klickar vi in på Senzime. För här på den sidan är ju fri. Den bevakningen är ju fri då. Och då delar jag grafik och utveckling. Så idag ska vi bottna Senzime-läget. Häng med! Ja, ni som har sett mina presentationer tidigare vet att jag delar ut tummar. Tumme upp, tumme åt sidan, tumme ner. Och idag tänkte jag bottna 3 huvudsakliga frågeställningar. Den första är tillväxten. Och jag gillar ju Senzime för att det är ganska tacksamt att räkna på. Bolaget ger oss väldigt mycket insyn i olika nyckeltal. Som också hjälper oss att räkna på caset framåt. Men givetvis så ska vi följa och se hur den utvecklingen är. Sen vet vi också att Senzime har en relativt hög burn rate och det beror på att det är kostsamt att driva det här, men bolaget har bestämt sig för att göra det i egen regi och äga sitt eget öde, och man har också relativt starka finansiärer och har haft historiskt, så att vi ser ju det i tillväxten att det ger resultat, men det har kostat mycket pengar och frågan är då hur mycket mer pengar det kommer att kosta innan vi har positivt kassaflöde. Och sen har vi då en frågeställning kring värdering och vad vi kan förvänta oss ur ett aktiekursperspektiv. Jag ger som vanligt då inga rekommendationer. Det här är ju jag som tänker högt. Och mitt råd till dig som lyssnar är ju att göra din egen analys som alltid. Det här kan ju vara en kompletterande analys. Det är väl aldrig fel. Men ta eget ansvar för dina investeringar. Då blir det väldigt bra. Ja, och när det gäller tillväxten i Q3 så tycker jag inte att man ska lyssna på mig, utan då ska man lyssna på Filip här, vd. Han har ju faktiskt gjort en rapportpresentation i samband med Q3 som går att hitta på bolagets hemsida. Sen kan man öppna både rapporten och presentationsmaterialet och så kan man läsa här och se att det var 80% tillväxt i konstanta valutor och leveranser ökade, accessorer ökade med 78% och den underliggande bruttomarginalen stärktes och rörelsekostnaderna var enligt plan och EBITDA förbättrades med 20%. Så att ja, här finns ju massa godsaker att läsa sig till i flera olika typer av prestationer och kurvor som pekar mycket uppåt här. Så det här är ju jättefint. Det man kan göra då för att få lite perspektiv på siffrorna, om jag tittar på min grafik, återigen, den blir ju då kompletterande. För här har jag ritat in
resan ända sedan 2018, 2019, när vi inte hade någon omsättning alls att tala om. Och för att se vilken takt det här bolaget faktiskt växer. Och sen kan man se de här gula staplarna som är, vi ska återkomma till det, men det är ju kassan då. Så då ser man ju hur kostsam resan har varit och vid vilka tidpunkter som bolaget har tagit in kapital. Det säger oss någonting. Och sen har jag ritat in då resultatet efter skatt, men även kostnaderna om man exkluderar avskrivningar för att se då den här burn raten och så vidare. Och sen har jag en liten prognos framåt, den ska vi också komma fram till. Men som kontrast då till de här rapporterna med höga tillväxttal så kan man ju kika mer på en grafisk vy hur det har sett ut. Och då ser man att vi taktar. Ja, men vi ökar i omsättningen, absolut, ingen snack om det. Och då framförallt, jag gillar att titta på den här grafen då, som är omsättningen för 12 månader rullande. Och det här ser ju jättefint ut. Affären börjar ju ta fart på riktigt. Så vi är ju uppe i runt 90 miljoner på årsbasis. Men det går ju, för varje kvartal så ökas ju den här signifikant nu med det momentum som bolaget har. Och då är ju bolaget beroende dels av att sälja nya monitorer och dels att sälja sensorer som är förbrukningsmaterial till de här monitorerna vid varje enskild operation. Och då följer jag givetvis system sålda. För det blir ju den installerade basen som kan generera då intäkter. Dels så får man en intäkt när man säljer systemen. Och sen får man då förbrukningsintäkter över tid kopplat till varje system. Och sen när systemet är föråldrat så har man ju också en chans då att göra en tech refresh och sälja ett nytt system. Och det är ju någonting som bolaget faktiskt har gjort genom en ny produktgeneration här som lanseras för ett år sedan. Och det har också fått ytterligare fart på försäljningen. Och det ska vi givetvis också titta på. För då har vi den här bilden, alltså antalet system sålda per kvartal. Går vi tillbaks ett år så dök den här försäljningen i Q3, Q4. Men det var för att vi hade kunder som avvaktade inför lanseringen av en ny produktgeneration. Och sen när försäljningen av den nya produktgenerationen drog igång här Q1, Q2 och Q3 så har vi betydligt högre försäljning av de här systemen. Så det är positivt. Bolaget har verkligen fått ytterligare fart då under 2025. Det är ganska tydligt. Och så följer då varje monitor följs av sensorer. Och då har vi helt andra volymer i dem. Och antalet sensorer sålda per kvartal, det får vi också veta i rapporteringen. Och den översteg nu i Q3 var den över 110 000 sålda sensorer i det kvartalet. Så att här sätter ju givetvis då ökar den installerade basen av monitorer och system så ökar ju då också sensorförsäljningen. Och den kan man också titta då på 12 månader rullande. Och då har vi en jättefin trend i antalet sensorer. Och sen det jag gör också det är att försöka då titta på nyttjandegraden av de här monitorerna i relation till hur många sensorer som säljs. Så då räknar jag på antalet sensorer per system och år. Och den här det blir en eftersläpning för det är en rullande 12 månaders relation vilket innebär att sensorer sålda mot den här installerade basen kommer ha en viss eftersläpning. Men den långsiktiga trenden bör ju då vara att det här siffran blir uppåtgående. Nu säger bolaget att i vissa miljöer så kommer man ha 200 sensorer per monitor och år. Och snittet här och enligt mina beräkningar ligger ju under 80. Och det här kan vara missledande beräkningar på det sättet att jag räknar på en hel installerad bas där kanske inte alla monitorer är i bruk. Och att eftersläpningseffekten också gör att det här tar lite annorlunda. Men jag tycker att trenden här är relevant för den måste vara uppåtgående. Och den borde bli uppåtgående framåt. Och sen räknar jag givetvis framåt. Men innan jag tittar på framtidsutsikterna, hur man kan modellera då framtida intäkter, så låt oss konkludera lite grann kring tillväxten. Är den bra nog? Ja, för att veta om det är bra nog så måste man ju veta vilka förväntningar man har. Då har bolaget i början av året gått ut och sagt att man hade förväntat sig att året ska landa på över 100% tillväxt. Och där är vi ju inte riktigt, utan på rullande årsbasis nu så har vi 62% tillväxt. Jag har haft en mycket mer modest tillväxt i mina prognoser så jag är fortsatt nöjd. För min tanke är att kunna köpa aktier i det här bolaget under en längre period. Så att säga månadsspara i det här. Och för att det är fortfarande väldigt, väldigt hög tillväxt.
Det är bara att när ett bolag går ut och guidar och sen inte lever upp till det, så kanske marknaden blir besviken. Medan samtidigt som jag då tvärtom ser en möjlighet så länge bolaget taktar i linje med mina förväntningar. Eftersom jag ser att över tid kommer det att bli väldigt bra. Och tittar vi på jämförelsetalen så har vi väldigt låga jämförelsetal i Q4. Så här har vi chansen att göra ett kanonkvartal. Och det är ju också någonting som är relevant att komma ihåg då, att försäljningen haltade lite i Q4 förra året och man väntade på den här nya produktgenerationen. Och nu har vi sett en signifikant ökning i antalet system eller monitorer under året som då driver sensorförsäljning. Och då borde det vara ett momentum som håller i sig. Så att jag är väldigt positiv inför Q4 som borde bli stark. Däremot så kommer vi ju under 2026 att möta betydligt tuffare jämförelsetal. Så att det kommer ju krävas än mer för att fortsätta den tillväxten. Och då behöver vi leta efter signaler att den här affären går bra. Inte bara då i USA där man har satsat stort, utan att det också börjar växa på andra marknader. Så låt oss titta på det. Ja, som jag sa, i USA går det som tåget, och det framkommer ju då i bolagets rapportering att man har tagit en hel del sjukhussystem i USA. Så otroligt viktig marknad. Men det jag också säger är att om den här tillväxten ska fortsätta i hög takt under 2026 så behöver man ta nya sjukhus också utanför USA, den amerikanska marknaden. Och då har vi sett tendenser till det. I december här så fick man en order från ett av de ledande sjukhussystemen i Storbritannien. Så det är ju en väldigt trevlig nyhet att det dessutom är en partner som har sålt in det här. Och jag har pratat om att man har en kostsam resa eftersom man driver en stor del av affären i egen regi med egna resurser. Men här visar man också att en indirekt modell med ett partnerskap kan generera försäljning av initialt här och 70 system. Och med stor sannolikhet då att kunna öka över tid. Så det var ju en bra nyhet. Och dessutom så fick vi ytterligare en nyhet här i december att man har fått ett regulatoriskt godkännande i Japan. USA var ju tidigt ute med det regulatoriska, och Japan är också tidigt ute med regulatoriska förändringar som stöttar den här försäljningen. Och då har man också här fått den första ordern om 80 system. Och det här svarar ju lite grann på min frågeställning eller förhoppning om att kan vi se parallell tillväxt både i USA-marknaden och utanför USA, så är det ju det som kommer hjälpa oss att möta förväntningarna även under 2026. Och vi ser tydliga tendenser till det. Så väldigt positivt. Ja, så ska vi dela ut första tummen då, så blir det en tumme upp för tillväxt. Och motiverar det med att jag är nöjd med den tillväxt jag ser. Och jag ser också att det är en ihållande tillväxt. Så att har man bara tålamod i det här caset så kommer du alltid att se tillväxt under väldigt lång period framåt. I takt med att bolaget nu tar ny mark. Så att även om bolaget då har väldigt höga ambitioner, marknaden förväntar sig att bolaget möter de ambitionerna och kanske marknaden blir lite besviken och vissa blir besvikna på att de inte växer som de har sagt, så får man väl ändå anse att den tillväxttakt vi ligger på, som har en chans då att ligga runt 80% och kanske mer för året, det är väl otroligt starkt. Men det leder oss ju också in på burn rate, för att det kanske marknaden oroar sig för är ju huruvida den här kassan då ska räcka fram till positivt kassaflöde eller inte. Och i min analys så kommer den inte att räcka, men i min analys så gör inte det så mycket. Därför att jag är inte ett dugg orolig för det kapital som saknas, och då ska vi komma in på den beräkningen. Ja, och det delar jag också på hemsidan, så det är enkelt att gå in och läsa själv och skaffa sin egen uppfattning. Nu rekommenderar jag återigen alla att räkna själva. Det går ju att ha 1000 åsikter om mina beräkningar, men då föreslår jag att man snarare räknar själv. För det här är ju ett sätt jag räknar på för att känna mig trygg med min investering. Så man kan se det som en lägsta nivå för att jag ska fortsatt vara investerad. Det är inte en prognos, utan det är en checkpoint. Det är ett sätt för mig att känna mig trygg med investeringen. Så räkna själv på vad du känner dig trygg med. Min beräkning säger att positivt kassaflöde uppstår vid ungefär 52 miljoner kronor i kvartalsomsättning utifrån nuvarande burn rate. Och när jag gör en väldigt försiktig framtidsprognos,
och försiktig. Alltså det finns ju sätt att relatera till något som är försiktigt. Om man tycker att de här tillväxtstaplarna är försiktighet. Men utifrån vad kanske är möjligt med den monitortillväxt och den sensortillväxt vi kan förvänta oss, så borde man kunna accelerera den här agendan ytterligare. Men enligt min beräkning så kommer vi att nå break-even senast i Q3 2028. Och det känns ju som väldigt långt bort. Men enligt den beräkningen då, så skulle det saknas ungefär 50 miljoner i kassan fram till positivt kassaflöde. Och det är mitt worst case. Det är så här, ja, för att jag ska månadsspara i Senzime, då måste bolaget takta i den här takten. Det är liksom mitt lägsta krav. Så allt som är bättre än det här, det är bra. Men det innebär också att jag investerar med en tanke om att det saknas 50 miljoner i kassan. Och den har jag också åskådliggjort i en tidigare graf som jag visade här. Med de här gula staplarna som visar burn rate. Då ser man här hur de gula staplarna minskar och blir negativa och landar och vänder här nere vid 50 miljoner. Och då ser man också vilken prognos jag har lagt in för tillväxten. Så här har bolaget har ju fortfarande väldigt många möjligheter. De kan ju accelerera försäljningen snabbare än vad jag tror. De kan också dra ner på kostnaderna. Så att det är ju inte ens säkert att det kommer vara så. Men återigen det jag säger är att jag räds inte 50 miljoner kronor i kapitalanskaffning. Det här bolaget har ju tagit in hundratals miljoner från starka ägare sedan man kör igång det här. Så då är ju inte 50 miljoner en dealbreaker. Så att det här kommer flyga över tid, det är ju min absoluta tro. Men samtidigt så har jag då en modell. Och den här modellen, den hjälper ju mig att förstå hur hårt investerad jag ska vara. Och följer bolaget min modell men kanske inte möter marknadens förväntningar, då vågar jag köpa fler aktier. Ja, då ska vi dela ut en tumme. Det blir en tumme ner på burn rate. Och varför då? Ja, men det är fortfarande ett förhoppningsbolag. Det är fortfarande så att vi inte har positivt kassaflöde. Och det är osäkert när vi får break-even. Och det kommer eventuellt att krävas då allt mellan 0 och 50 miljoner kronor. Och det kan ju lösas på många sätt. Det oroar mig inte. Men det är fortfarande inte positivt att marknaden då behöver fundera på det. Så då blir det en tumme ner. Men då går vi vidare. Det leder oss ju in på börsvärdet. Vilket också är ett skäl till att jag inte är så orolig. Så vi ska titta på det. Ja, det tar oss ju givetvis in på mina bubbeldiagram. Det som mina följare uppskattar väldigt mycket. Och som har hjälpt mig att skydda kapital. Hitta ett bra läge att gå in i bolag. Men också rätt läge att sälja i bolag. Min egna lilla modell för riskjusterad avkastning. Och då kommer snabbkursen i det. Om vi tittar på rörelseresultat här på x-axeln. Och så har vi det i relation till börsvärde på y-axeln. Och så har vi bubblans storlek som symboliserar då omsättningen i bolaget. Och så har jag ritat in då bolagsvärdet över tid. Och givetvis så har jag tagit hänsyn till antalet aktier vid varje given tidpunkt. Eftersom vi har utspädningar i det här bolaget. Och då kan man titta här att bolaget då, Senzime, 2020 så var bolaget värderat till 1,5 miljard. Sen gjorde man en förflyttning här man gjorde investeringar i verksamheten och det kostar pengar och då försämrades rörelseresultatet så det gick från minus 50 till närmare minus 90 miljoner 2021 och värderingen låg kvar nära 1,5 miljarder. Sen hände ju någonting 2022 och det var ju inte Senzime ensamt om att drabbas av. Det var ett tufft börsår efter Rysslands invasion till Ukraina. Och då såg vi börsvärdet falla till under 800 miljoner. Och där gjorde bolaget vad jag kallar för U-svängen i vad jag också kallar hypezonen. Nu är det många begrepp här, men hypezonen för mig, det är när bolag är högt värderade men där rörelseresultatet är starkt negativt. Alltså här borta är det ju livsfarligt att vara investerad. Och dessutom om ett bolag flyttar sig åt vänster, det vill säga att man försämrar sitt rörelseresultat hela tiden, då är det ju väldigt riskfyllt. Och det jag vill se i bolagen som har då, förhoppningsbolagen som har negativt kassaflöde, negativt rörelseresultat, det är att de gör den här U-svängen.
och börjar flytta sig åt höger. Det vill säga att tillväxten har kommit igång så pass att den kompenserar för de här ökade investeringarna och vi flyttar oss åt höger. Och sen Simon, de har ju gjort den här U-svängen. Så det vi ser här att 2023 gick man faktiskt fortfarande åt vänster, men man växte affären signifikant då i omsättning. Och sen 2024 då gjorde man den verkliga förflyttningen åt höger. Men värderingen gick ned. Så vi hade alltså en högre värdering 2023 innan U-svängen och värderingen gick sen ner. Och sen såg vi då så sent som 2025 juni, alltså före årets nyemission, då var vi nere på runt 600 miljoner fast vi har fortsatt att flytta oss åt höger. Och det är givetvis så att marknaden blir orolig då när det saknas kapital. Och givetvis också att vi har ett rörelseresultat som är minus 100 miljoner. Det är en lång väg att gå fram till det här break-even ur ett rörelseresultatsperspektiv. Och då lägger jag in att okej, här är hypezonen, var försiktig, eller helst ska man undvika bolag i den här hypezonen, eller så ska man vara försiktig. Och några slutsatser jag har dragit, det är ju att det här bolaget har ju varit stabilt här borta under turbulenta marknadsförutsättningar. Alltså vi pratar 2022, 2023, 2024 och där man har tagit in kapital och så vidare här. Så har man ju ändå lyckats hålla kursen runt, och kursen är en sak, men börsvärdet runt 800 miljoner. Sen får man ju ta hänsyn till utspädningarna för att räkna ut börskursen i relation till det. Men det här gör ju också att när det dyker som det gjorde här då, under 2025. Om man tror på caset och vet att det finns starka ägare, då är det ett fantastiskt läge att gå in. Även om vi fortfarande är i hypezonen så börjar vi närma oss vad jag kallar högrisk. Alltså någonstans så går det någon brytpunkt här mellan högrisk och hypezon. Och mycket riktigt då, den som ökade sitt innehav här under våren inför den här nyemissionen, när det var lite lägre kurs, den fick ju se en signifikant uppvärdering omgående. Vi var ju uppe på 900 miljoner ganska snabbt efter den här nyemissionen. Och sen kan man ju då titta på vad är prognosen framåt. Och då måste man ju då räkna återigen på caset och så kan man se att ja, vi kommer ju inte att nå någon break-even 2026 enligt min beräkning i alla fall. Då kanske vi når 50 minus miljoner här i rörelseresultat. För att så småningom då i min beräkning tar det ända till 2028, men någonstans 2027-2028 så borde vi börja närma oss det här mycket trevligare området där vi har stor chans till uppvärdering. Så det här är ju hur jag tittar då på risk i bolagen. Jag ritar in de här bubblorna och försöker förstå när det är läge att investera och vad är en rimlig nivå att investera på. Och då är det väldigt tydligt att runt de här 800 miljonerna, vilket nu skulle vara en kurs runt 5,10. Nu står vi väl i 5,30 när jag spelar in det här då. Så vi är ganska nära den här gränsen för vad jag kallar köpvärd. Och jag baserar den helt enkelt på att det är ju den här marknaden har tyckt att bolaget är köpvärt. Och så kan man då, beroende på marknadens oro, fånga vissa ögonblick. Och då borde vi liksom inte ha så jättemycket risk i bolaget i relation till den värderingen, eftersom vi växer som vi gör och flyttar oss nu stadigt åt höger. För sen om man tittar på riktkurser framåt då. Privata affärer har gjort någon analys som satte 10 kronor. Redeye som är uppdragsanalytiker, de har satt 12 kronor i base value. Carnegie har ju bevakat tidigare och de hade ju ett intervall på 10,60 till 15 kronor de bevakade. Men då visar det, alltså då sätter jag en multipelvärdering på gånger 18 och då måste man ju upp här i 90, 100, 110 miljoner i positiv ebit. Och dit är det ju då säkerligen 200 miljoner i rörelseresultat som ska hämtas in utifrån nuläget. Och det kommer ta lite tid. Men återigen, jag tycker då att den här gränsen för köpvärde runt 5,10, det är det jag menar med månadssparing. Jag har sån uthållighet i min tanke kring den här investeringen. Så jag kommer ligga och takta här runt den här linjen, troligtvis i mina månadsbesparingar. Och se att det drar iväg och avvakta lite grann. Och är vi tillbaka här så kan det väl vara läge. Och sen kan det givetvis vara så att det här skjuter i höjden igen då. Att marknaden helt plötsligt bestämmer sig för att nej, nu ska det här bolaget vara värt 1,5 miljard. Och det är där jag har lagt min framtidskurs då. Att jag tror väl någonstans att från de här 800 miljonerna upp till 1,5 miljard så är det väl inte orimligt att marknaden helt plötsligt får en annan take på det beroende på hur det utvecklas. Och då pratar vi en framtidskurs då på 9,60. Men igen, jag ger ju inga rekommendationer. Det här är ju mitt sätt att tänka för att göra bra investeringar på börsen. Det vill säga, köpa billigt, sälja dyrt. Och ha en modell för det.
Och den har ju visat sig vara väldigt träffsäker i många bolag. Den fungerar ju, många säger så här, men det här bolaget är unikt, du kan inte använda din modell. Ja, bullshit säger jag då, eftersom modellen har fungerat i väldigt, väldigt många bolag. Så lång utläggning, men det här gör att det kommer ta tid, men jag ser också att nedsidan utifrån de här 800 miljonerna i börsvärde och de 50 miljoner som eventuellt saknas då till break-even gör att jag känner mig trygg. Men för all del, räkna själv. Ja, det tar oss till sista tummen som handlar om börsvärdet, och det blir en gul tumme åt sidan. Och vad beror det på? Ja, men det beror ju på de här 800 miljoner kronorna. Vi ligger ju där. Vi har legat där jättelänge. Så att tror man på caset långsiktigt så är det en fantastisk möjlighet i mina ögon då att månadsspara. Men vi ser ju heller inte att vi får en kurseffekt som är långvarig. Och det beror ju också på att vi har väldigt hög densitet i ägarskaran. Vad menar jag med det? Ja, det är ju väldigt få ägare som äger väldigt många aktier. Och när en fond eller dylikt bestämmer sig för att lämna det här innehavet, då gör det ju ont. Det vill säga, det är få som är med och fångar de aktierna. Och det har vi sett också en orsak till att kurserna har hållits nere. Så att det behövs ju också en efterfrågan i aktier och väldigt långsiktiga ägare. Och det har vi ju i de som har valt att kapitalisera det här bolaget. Så jag säger så här, det här är ett case för den med uthållighet. Du måste ha enorm uthållighet i det här, men det blir ju bra, det växer ju kontinuerligt. Så det blir tummarna här, det växer, vi har en hög burn rate, men den som har tålamod kommer troligtvis att belönas. Det är min absoluta tro. Och det är lätt att räkna på, så räkna på caset själv. Det är jätteroligt. Ja, jag får en hel del frågor kring min portföljmix. Och den delar jag inte. Av det enkla skälet att jag tycker att det är en ansvarsfråga för den individuella investeraren. Du har ju, precis som jag då, en egen riskprofil. Alltså hur mycket av din portfölj ska vara lönsam tillväxt och hur mycket ska vara förhoppningsbolag. Det är ju någonting som du behöver ha en strategi kring. Och det är ju bara din egen riskprofil som kan bestämma det. Och gillar man inte risk så ska man väl vara fondinvesterad. Och gillar man hög risk så kanske man ligger mer tungt viktad då i förhoppningsbolag. Men att följa min mix, det är ju inte någonting som skapar din egen resa i hur du relaterar till just den frågan. Men däremot de som är premiumföljare, de får veta hur jag prioriterar in nya medel. Alltså inte min totala portföljmix då, utan om jag får veckopeng, liksom, vad köper jag för stunden? Det har jag faktiskt valt att dela i mina premiumutskick. Men det var nog om det. Tack för att du har lyssnat. Det här är då Senzime som följer med in i 2026 och troligtvis i flera år framöver i min portfölj. Tack återigen, ha det bra, vi ses!